There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and dilate your ship there. See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. Can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart in silence, but you played me to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart in silence, but you played me to the beat. Kevin, Rolling in the Deep, Laila. Nej, jag känner mig väldigt obekväm just nu alltså. Alltså Kevin, förlåt. Det var jättedåligt. Från mitt hjärta, det blöder alltså. För att du var i fel tonart nästan hela låten. Och det jag grämer mig, för du är en sån råtalang. Och jag vet vad du kan bli. Men det märks att du är så grön när du kommer till de här sammanhangen med att ställa dig med ett band på en sån här stor scen. Och du måste öva. Du har ju det. Har du sjungit soul överhuvudtaget någonsin förut? Och ändå ger du på en Adele-låt. Liksom, så här. Hur smart var det här låtvalet? Alltså? Rolling in the Deep är sjungen av en av världens främsta soulsångerskar. Alla har hört låten 1000 gånger förut. Och du har aldrig sjungit soul och det hörs med en gång. Och då är det klart att du blir nervös, då är det klart att du blir osäker. Och frågan är vad tv-tittarna gör av det här. Din talang är ingen snack om. Men när du står där som en kissnödig cowboy och vickar fram och tillbaka och inte sätter en enda ton. När alla andra har lyft sig den här kvällen så kolossalt. Då blir det plattfall. Kevin, det är så här, du kunde lika gärna sjungit Blinka stjärna. Du sjöng i helt fel tonart. Alltså du sjöng hela låten exakt i fel tonart. Så du kan inte ha hört exakt var den började låten ifrån. Det är det problemet är. Äntligen sjöng du inte falskt om bandet hade liksom stämt ner så och liksom spelat med dig. Och det blir inte bra. Jag vet inte hur det lät ut i tvn, men det är fortfarande... Det här var inget trumfkort. Ja, det är en gott låt. Vi får ställa ett hopp till dig just nu. Oj. Hej då. Eller tack.